Hej förresten, Linda. Lilla Birka Sameby. Det här är även mina vinterbetesmarker för renar. Och här har renarna så länge jag minns. Jag berättat tidigare om en, när jag som 13-åring 1941 första gången jag var med och följde min bror för att kolla renarna här. Och det var precis där vi hade renarna. Vi åkte härifrån mot Stockholmskyrka som finns lite bara lite på. Och morfar har haft sina renar här också. Det finns en gammal spelbänta. Och jag brukar kalla det för fjällnära. Varje lackat alla vet när man fjällnära skogar. Det betyder fjällnära vinterbetesmark. Det är inte så långt i fjället, det är närmast en 30 vägen hit. Och man kan stanna på 2 dagar även här. Med renan i så fall. Och här har de jag verkat tidigare här i kajet, här i Kartjevare kajet. Det var det lite grann här. Och jag kommer en gång när vi kom flyttandes från fjället här. Och hade, det här används som rastplats när man flyttar förbi här dit bort. Så då vi lämnar renarna hem på, för att över natten då. Och väl åkte vi ner till Kittihajinna. Och kom tillbaka, då hade renarna farit härifrån flyttat över dit bort. Och det var mycket ovanligt. För vi kollade ju betet här och såg att det var i, marken var bra. Så att renarna kommer upp betet. Men sen upptäckte vi, det var ju avverka för det kom ju färsk barr. Grenar stack upp ur snunder. Då förstod vi varför renarna inte börjat gräva. Han var börjat gräva men stöttat ifrån sig för att de stötte på de här grenarna. Och det tog ju lång tid innan, nästa dag innan vi fick upp renarna här igen. Fick ihop dem och nästa dag ytterligare kunde vi stötta vidare den här vägen. Ja, de här områdena övrigt var planerade. Domänverket som då hade hand om det här tänkte avverka det här området. Man hade gjort en plan på att man skulle ha 9 skogsbilvägar inom det området. Först härifrån och längst efter det gått bort mot Kaeli och Norrköpnattasvara. Och här är borta från förbi Jalko och Turkobbo mot Jelka. Med olika stickvägar därifrån så att vi skulle kunna avverka. Sen hade vi hade vägar mot Locke och där borta. Och Jobbak hela söder om Nausjöra. Där var också planerat. Och därtill hade de då visat upp avverkningsplanerna runt vägarna så att det såg hemskt ut. Och då hade vi Skogsvårdsstyrelsen i Luleå sagt ja. De hade tyckt att det var bra. Och Skogsvårdsstyrelsen hade haft kontakt med oss i samebyn. Och vi hade precis berättat att det här ville inte.